Okej, okay. Ska jag bara säga att det bästa med sommaren är? De vill ju ha något gamigt. Ja, det vill de. Det är det. De vill inte ha att jag ska stå och fiska. Det bästa med sommaren, det är att man kan dansa till Beyoncé på stranden, hörni. Hudla det. Hallå där! I sommar så kommer jag och jag och jag och jag och så jag och jag åka på ett stort äventyr genom hela Sverige. Och du kan följa oss på hashtag Tell2TäckerSverige. Och det tycker jag ni ska göra. Följ oss alltså på vårt äventyr. Awesome. Det var en hashtag. Ja, jag ser dig. Jag lugns ner först. Hej, i sommar ska jag och jag efter månader i dvala så får man dra fram kortbrallorna. Då är det sommar. Och då är jag nöjd. Kortbrallladion. Tele 2 täcker allt. Vad sa du? Och jag. Nej. Då är jag nöjd. När jag går upp. Nu har jag inte kortbrallor på mig nu, men... Lita på mig, jag tycker om dem. Ut på här... Va? Nej. Äventyr genom hela sommaren. Och jag. Wow.